Det handlade inte bara om veteranens fotbollsform utan även om hans syn på Qatar som i samband med VM kritiserades hårt för bland annat behandlingen av gästarbetarna i landet. Jag tror man har gett möjligheter till folk också att få jobb. Sen hur man har behandlat och drivit den, det är, jag är inte där på plats och jag har inte sett något. Så jag kan inte bedöma eller svara på de frågorna. Men som Qatar som land, jag tror det är ett system som funkar. Finns det några droger? Nej. Någon kriminalitet? Nej. I Sverige finns det kriminalitet? Ja, väldigt mycket. Droger? Ja. Så om vi ska jämföra sådär, att det systemet funkar... Svenska systemet funkade, ja, men funkade 100%, det vet jag inte.